Nu har vi oändligt med harfäller. Vi lär ju få... Åh, shit, han kommer springa in i det nu. Jävlar, jag såg. Det har aldrig hänt mig förut. De brukar alltid springa och gömma sig först och sen bli fångade. Men han sprang rakt in, okej. Inte den smartaste haren. Det kanske var den här dumme fan som alla typ hatar. Bara, ja, det är han. Han har askorkat den där bänkt. Han är riktigt dum. Kanske var den haren typ. Mongoharen. Okej, vi käkar upp bären. Vi behöver inte ha dem. Wolfgang is better. Nice, vi är på väg mot dag 9. Sakta men säkert. Och dagarna blir lite kortare hela tiden. Det känns bra också. Vi är på väg mot vintern. Det är ganska bra bit kvar till vintern, men vi är ändå på väg dit, så det är bra. Mitt mål att överleva vintern, det skulle vara så coolt att göra det. Det känns väldigt, väldigt svårt dock. Väldigt, väldigt svårt. För då behöver man så mycket mat som möjligt. Det är därför jag lägger ut så mycket harfäller överallt just nu. Det är bara för att samla ihop massor med mat, även fast jag äter upp det mesta just nu. Men nu kan vi ståra lite och käka lite, det är bra. Okej. Hallå hare, kan du komma undan? Japp, det kan du. Jag ska bara kunna slå ihjäl dem så här, det är ganska svårt. Så där är, okej. Jag måste verkligen lära mig exakt vart lägret är. Okej, vi kan lika gärna hugga ner den här. Det börjar bli dags att kapa lite grann här. Vår lilla träfarm. Okej, gubbe, jag vet att du inte mår jättebra. Du ska snart få äta, okej? Vi måste jobba först och sen käka. Det är regeln. Så. Sookidooki, ookidooki. Så här, två så. Sen kan vi ståra i alla fall två kaniner i alla fall. Står. Står. Och så kan vi ge ordning den här. Cook. Ge mig kanin i min mage. Jag vill ha hungrig. Jag är hungrig. Nice. Den här också. Kanske vi kan lika gärna checka upp de här tre. Fuck it. Vi ska vråla äta på kaninen. Vi tar tre kaniner. Det är en vanlig lunch liksom. Jag gillar att han blir inte mätt på tre kaniner. Kom igen. Så, 130. Det får duga. Mer frön. Tack så mycket fåglar. Uppskattar er hjälp. Vi hinner hugga ett träd till innan det är mörkt. Nice, nice. Sen borde jag plantera ännu mer träd. Vi har massor med kottar, vi kan lika gärna göra nu lite grann här. Lite trä, lite trä. Nice. Så jäkla grymt. Fan vad mycket trä vi har nu alltså. Det kommer inte bli brist på det. Absolut inte. Nice. Sådär, så nu hugger vi ner den här stora. Åh, den här stora. Problemet är att desto mer trä man har, desto större risk är att det kommer så här trä, levande trä som försöker mörda en. Och det är lite läskigt när man vill slå ihjäl en. Man får vara lite beredd på det här, va? För från ingenstans dyker den upp och försöker mörda dig. Det är trämonstret. Han äter upp alla som är i närheten av träd. Inklusive idioten med en krans på huvudet. Så jag menar, det är lite läskigt. Men den här har nästan slocknat. Kom igen. Brinn. Vi behöver all fuel vi kan få. Åh, det verkar som att den här är på gång. The basic farm is growing. Och vi kan nog ändå göra en till när vi ändå håller på. Japp, det kan vi. Vi gör den precis bredvid bara. Så. Ja, man måste verkligen ha utrymme. Så där plant. Så nu har vi två farmer på G här. Det känns riktigt grymt. Samla lite mer hö och fortsätta med väggarna. För sen kommer hundarna och det är lite läskigt faktiskt. Det måste vi göra oss beredda för, verkligen. Och vi har 100% liv. Vi har väldigt fortfarande dåligt med mat. Men 105, vi klarar oss. Och se till så den här inte slocknar också. Vi kan plantera partträd här kanske också. Så. Lite skydd där. Vi har tre träd som skyddar oss. Det kommer inte hjälpa jättemycket, men lite i alla fall. Så det är positivt. Det är i alla fall lite positivt, va? Okej, hur är kistan? Hur ser den ut? Vi behöver kanske fler. Behöver kanske fler. Tre. Ja, vi har tre platser kvar. Det är lite... Och med frön. Tack så mycket, fåglar. Fan, vad frön alltså. Det är aldrig dåligt med det. Den här är på gång. Den här är på gång. Nice. Det tar ju en liten tid för dem att växa upp, men... Man får ju så jäkla mycket mat för det, så det är bra. Riktigt, riktigt bra. Se, fällorna. Just det, vi har massa fällor här borta. Vi borde gå och kolla dem.
Ska jag bara ta massa hö på vägen dit? Det är som en bra taktik på något sätt. Nice, nice. Ge mig gräset, tack och lov. Och mer... Oh, vi har fångat något också. Aha, yes. Ännu en fångst, grabbar. En lyckad jakt även idag. Fantastiskt. Sådär. Som vanligtvis, tips i kommentarerna är alltid nice. Så om det är någonting ni vill skriva, eller om ni bara känner för att skriva någonting, så skriv på. Det är alltid kul med tips. Alltid intressant att se vad ni har att skriva, så att säga. Ni kan liksom bara skriva hej ifall ni vill göra det, eller typ fuck you eller någonting. Ni kan skriva vad ni vill, okej? Okay? Vad ni vill. Blommor. Vi har redan fullt i mentaliteten, så att säga. Varför har jag inte gjort ordning den här? Vi gör en liten snabb lägereld. Sådär, vi behöver käka kaninen. Du kommer inte undan. Cook. Eat. Sådär, när vi 90. 90 får duga. Och vi är på dag 9. Vi är på väg mot dag 10 redan. Vi har snart slagit rekordet redan. Det är ju sjukt. Det är ju sjukt. Alltså rekordet på alla fall på inspelning, så att säga. Det är ganska sjukt. Och här har vi frågat någonting mer också. Fucking harar. Bara ramlar in harar i våran inventory. Det är inget att gnälla över heller. Det är oändligt här alltså. Och så kan jag lika gärna hacka den här stenen med när vi ändå här. Så jäskla grymt va, jäsikens. Okej. Okej, kartan. Just det, här borta är bufflarna, ja. Vi behöver inte ha mer skit just nu. Jag samlar så pass mycket. Men i och för sig, vi är ändå precis... Ja, de var precis här. Jag trodde de var längre fram. Ja, ja, då kan vi lika gärna ta... Ta skit från dem, va? Hahaha. Man ska inte ta någon skit, inte på det sättet, men man kan ta deras skit. Ja, okej. Åh, har vi dem här borta, eller? Var är de? Det fanns fler... Ofta de var så här långt borta, ja, det kanske de var. Ah, ja. Det är lugnt, för då kan vi ha 3 farmer. Jag skulle vilja ha 5, det skulle vara ultimata. Då har vi verkligen mat för hela... För hela fucking årstiden. Kommer lite slut då. Så länge vi har frön, 4 frön så är det gott om. Frön hittar man ju alltid nästan med. Så det är ju positivt. Som sagt, man hittar nästan alltid frön. Och där hittar vi, grymt. Så där. Så mer hö såklart. Give me all the hay. Hey. Okej. Okay. Vad fan har hänt här borta? Är det en kalkon som har fastnat på höet? Kom igen, kalkon. Jag kommer slå ihjäl det så fort jag gjort ett spjut. Det är någonting vi måste göra. Vi måste göra ett spjut så vi kan mörda kalkonen och allting annat som attackerar oss. Även hundarna som förmodligen kommer komma och mörda oss snart, eller försök i alla fall. Just därför vi har dem här. Vi har butterfly wings. Vi får liv av dem, så det är bra. Så en del av bread, blue mushroom, de kan jag inte ta upp. Det är lite konstigt, man kan inte ta upp svamp. Det är rätt skumt. Man kan ta upp nästan allting, men inte svamp, nej, nej, nej. Man kan bara kolla på dem, det är typ det enda. Det är lite konstigt tycker jag, men det är lugnt. Så jag fångar dem mer på tillbaka vägen, det är lite tveksamt om vi gjort det, men... Oh, bara för att jag sa någonting så har vi fångat något, jarro. Herregud. Era dumma harar, du sprang rakt in. Du måste ju ha sett den här fällan, kom igen. Hur kunde du inte se den? Din klant. Okidoki. Vänta, läget här borta? Ja, jag måste alltid kolla. Jag vill inte gå vilse den här gången. Men det gjorde vi förra gången. Vi var ute och irra i skogen på första äventyret liksom. Och det var riktigt illa. Och det ska inte hända igen. Aldrig ska det. Att, det kommer aldrig hända. Det kommer kanske hända, men jag vill inte att det ska hända i alla fall. Och vi gick från läget med, så det var nära att det hände. Okej. Okay. Så vi gör en till farm på en gång här. Basic farm. Vad är du? Kom igen. Shit, jag tappar alltid bort grejer här. Så. Och sen sätter vi upp den här då. Sen plant. Nice, nu har vi 3 farmer. Åh, vilka start tar den här. Den är på väg, den växer. Det är nice. Okej, så ska vi se till så det här funkar också ordentligt. Får inte slockna. Sen borde vi käka lite också. Vi borde i ordning typ alla harar vi har nästan. Typ stora 2 stycken. Bara som reservmat liksom, så vi kan lika gärna stora de här.
Store. Så behöver vi en ny kista med, skulle vara bra. Vi behöver dock ganska mycket mer träd. Eat. Kom igen, gubbe. Ät på. Vi behöver käka. Vi kan käka lite frön då, för säkerhets skull. Lite mer. Vi behöver upp till 100 dock. Sådär, 100. Perfekt. It's all good in the hood. Det går så smort, det går så smort. Alltså två till, tror jag, faktiskt. Två farmer till skulle vara mest... Oh, det här har växt färdigt. Åh, vilken timing. Nu kan jag äta den här så mycket liv för. Shit, jag fick 21 av den. Det är skitbra. Och då kan vi bara plantera lite mer. Så låter den växa upp. Och nu är den här på gång också, så... Åh, nice. Okidoki. Så vi hade lite i kistan, tror jag. Behöver ha lite trä just nu, faktiskt. Så att den här aldrig slocknar. Så. Let's go. Vi är på väg mot dag 10. På väg mot rekordet. Jag trodde det var dag 11 första gången vi körde igenom. Men tydligen var det dag 10. Man måste klara liksom hela natten. För att det ska räknas. Så dag 10 var rekordet. Vilket vi har typ slagit i stort sett. Om vi överlever den här dagen såklart. Men ja, det får vi helt enkelt se hur det här kommer gå. Får vi helt enkelt se hur det här kommer gå. Det är lite tveksamt. Det är vad som helst kan hända. Det kan gå hur bra som helst och sen vänder allting. Bara nu, allting förstört. Så kan det också gå, men förhoppningsvis inte. Jag hoppas verkligen på att det inte kommer hända så. Men vi kan lika gärna göra en till farm när vi ändå har grejer. Vi, ja, vad ska vi ha den någonstans? Nu är natten här också, vi kör den här. Nice. Plant. Perfekt. Perfekt, ja, och så kan vi ha lite till fuel. Så. Hur mycket mat? Vi har 103, vi klarar oss. Vi klarar oss genom natten. Gå ut och kolla kaninfällorna, samla. Vi behöver hugga en hel del mer träd. Alltså det är där. Prioritering är träd just nu. Verkligen. Så det är trä och hö som vanligt. Mat har vi ganska gott om. Vi kan ta det på vägen bara också. Så det är det som är prioriteringen. Prio number one, ja. Och gubbens ögon är alltid så konstiga på nätterna. Kom igen! Vad gör du med ögonen, gubbe? Han bara, åh! Helt svart. Jag har typ inte sovit på 9 dagar. Jag skulle också vara ganska trött då. Helt ärligt, om jag inte hade sovit på så länge, då hade jag varit ganska halvdö. Kan vi... Nej, okej, den har inte växt färdigt än. Okej. Okidoki. Sådär, en ny dag. Nya möjligheter och nytt arbete. Equip. Shit, det här har ju växt på. Vi hugger ner alla de här. Dag 10, jadå. Om vi klarar den här så har vi klarat allting. Yay, vi har klarat ut spelet. Nej, jag vet inte hur många dagar man kan komma till. Oh, jag vet inte om det är oändligt. Ifall det är någon som vet det också, skriv i kommentarerna. För att jag har sett folk som kommer typ så här dag 130 och sånt. Och det är ju fan galet, är det ju. Så jag har ingen aning vad rekordet är eller hur långt man kan komma ens. Jag tror målet är att man ska fly i slutändan från den här magiska världen, men... Jag vet inte, jag vill bara se hur länge jag kan vara här i stort sett. Det är det som jag tycker är kul. Så jag menar, vem vet, vem vet. Jag vet inte riktigt vad rekordet är. Det måste ju vara någon som har kommit typ så här 200, något så här riktigt galet. Men jag vet inte, jag vet inte. Jag är bara lite känslig att det finns någon som har kommit så långt. Maybe. Kan vi plantera en hel del här, vi kör. Vi kan inte köra alla, så. Och ge mig hört. Jarro, och ge mig fröt. Okej, här borta eller vi. Jag får att vi åker. Nice. Det är lugnt, Tara, det är lugnt. Vänta, vad har hänt här? Den har gått sönder eller? Check. Jaha, den såg helt sep ut. Vad fan? Okej, okay. Vad ännu mer har här? Nice. Sen borde vi gå tillbaka och laga de här. För att jag orkar inte slösa mer trä på en lägereld. Borde vara lite sparsamma på det. Och så kanske jag växt upp den där fröet också vi planterade. Det borde ha växt färdigt nu. Hoppas det. Jag vet inte riktigt hur lång tid det tar. Är det 1-2 dagar i spelet eller något? I have no idea. Den har vi inte slocknat än. Nej, den brinner på bra. Nice. Jag tror den har växt upp. Nej, inte riktigt än. Okej. Okay. Inte riktigt än. Okej, okay, vi kuckar den här. Eat. Cook. Egentligen så är det inte så noga med kaniner nu när vi har en farm egentligen. Det är inte lika noga att ha massor av dem, men det är alltid bra ändå. Jag menar, farmen växer inte tillräckligt snabbt, så... Oh!
Varför att jag sa någonting? Vad fan har hänt? Allting när jag säger det. Harvest. Den här kan vi lika gärna stora, kan vi lika gärna. Vi borde lägga den här. Stor. Och så behöver vi en ny kista snart. Väldigt snart med. Men vi är på G. Så, med frön. Hallå fågel. Du kunde inte ha slängt ner ett frö till mig. Kom igen. Kom tillbaka och släng ner ett frö. Behöver det. Den här portalen ska vi absolut inte hoppa in i. Då är vi körda. Hur mycket liv? Ja, vi har 8. Eller 80 på mat. Mer än det här, kom igen. Vi käkar ett frö. 83, gick upp lite grann. Det är nice. Det är nice. Okej, vi skulle ha, jag tror, ja just det, vi har mer fällor här borta. Vi kan gå och kolla dem. Låt oss checka fällorna. Det är svårt att komma ihåg så exakt vart de är. Bara vart är alla fällor? Det är typ 1 miljard och vi har fångat någonting. Jadå. Och så behöver vi lite mer skit också. Så det är perfekt att du är här. Din beefalo. Och lite typ skitalo. Alltså de skiter ju allott. Skitalott borde de heta. Shitalott. Okej. Okay. De skiter hela tiden. Nice. Tack så mycket. Sådär, nu går jag vidare med skit. Ha det bra. Men jag känner bufflar. Ja, vi snackar nog med skit. Så jäkla tråkigt skämt egentligen. Oh, jag är ledsen för de som kollar. Så. Och sen med sånt här skit. Kvistar det någonting vi verkligen gott om? Jag är typ 46. Jag vet inte om jag får plocka det. Men det är lika bra när man ändå ser det. Sen går vi tillbaka i ordning den här lilla haren, va? Se om vi har något mer. Vänta. Vi borde planta. Vi sätter en tillfälle här. Den här jäken kommer åka dit någon gång. Sen tror jag vi kan göra lite mer, bygga lite mer på väggen, tror jag faktiskt. Bygga lite mer på höväggen, va? Okej, de här växer på bra, så det är nice. Just det, vi borde plantera den här. Mycket att komma ihåg, alltså. Okej, vi rullar in den här. Cook. Nice, 76. Okej, men det duger. Det duger. Och frön, tack så mycket. Just det, vi ska göra... jag tror det är på defenses eller någonting. Structures kanske, okej. Vi gör en till. Sådär, nice. Nu har vi 8 stycken, nu kan vi sätta en del. Jag vet inte riktigt hur stort det kommer bli. Vi får helt enkelt se, det blir typ så här någonting. Och sen kan vi börja bygga lite mer åt sidan så här. Det är svårt att göra dem jättetäta egentligen, men man kan inte bygga över vissa saker. Det är lite tråkigt faktiskt. Vi borde fula den här med när vi ändå. Sådär, den här får inte slockna. Kör 2 till. Nice. Men i alla fall, väggen är på G, okej? Okay? Den är på G. Det är inte färdig än. Vi får täppa igen så här typ, om det går att sätta en här. Jag vet inte om det gör det. Den här lilla trästubben är här. Så det förstör lite. Men vi får bygga runt. Vi kan lika gärna hugga ner dem här. De är i vägen. Kom igen, fucking träd. Ni är i vägen. Nice, vi är på väg mot dag 11. Vi har slagit rekordet. Vi får 4 med tårta, kom igen. Det var så nice. Ah, det är riktigt grymt. Så där. Nu ska vi, kan vi snart ta från de här. Åh. Oh, det måste jag ha. Tack så mycket för att du fångas i fällan igen. Alltså de är så korkade typ. Deras, alla deras polare blir fångade och sen blir de själva fångade typ 2 minuter efter. Man, alltså de borde ju lära sig, man tycker det. De borde ju lära sig någon gång, men tydligen inte. Vi har 69, vi behöver ganska, vi borde käka upp den här som vi storade. Eller vi kan lika gärna ta en kanin kanske. Take. Sån här, cook. Let's go. 79, vi behöver mer. Fuck it, vi tar den här. Take it. Eat. Oh yeah, vi fick inte så mycket som jag trodde av det. Ah, ja. Okej, okay, så vi kan inte göra så mycket mer höväggar än så länge. Vi måste samla mer hö och allt det där. Det är en liten bit kvar, men om vi försöker bygga typ runt precis så här eller någonting. Runt hela den här så blir det hyfsat stort läge, men inte för stort heller. Men vi har en ny kista, det kan jag passa på att göra. Se om vi kan göra lite boards. Vart man nu gör det här. Det är, alltså jag tappar alltid bort vart man gör grejerna. Sign. Woodwall, nej. Alltså man kan ju göra det också, man kan ju göra träväggar, men det känns lite väl jobbigt, va? Ska vi se vart, jag kan inte hitta det. Kom igen, var är det? Var är, där, okej. Okay. Det ska vara boards här någonstans, what the fuck?
Okej, jag kan inte hitta det alls nu, det är bra. Det är ju, aha, okej, här är det. Nice, alltså det är alltid så svårt att komma ihåg. Vi bygger ett par stycken. Kom igen, behöver en till kista. Det är allt som behövs. Så jag tror 4 räcker, va? Jep, det gör det. Vi har en till kista, ja. Yes. Så där sätter den precis bredvid. Ska vi se vilka står. Vilka står lite skit kan vi göra. För det är användbart i sen. Är det mer? Jag vet inte varför vi har med oss en fälla här. Det var lite klantigt. Ta med den kanske. Hatten. Den kan vi också stå där. Den behöver vi inte ha just nu. Nice. Åh, det är redan dag 11. What the fuck? Natten flög iväg, bokstavligt talat. Och den här är färdig. Är det morot, eller? Ah, det är morot. Nice. Fick en liten morot. Så vi är på dag 11 nu. Det är riktigt, riktigt grymt. Nu får vi se hur det kommer gå framöver här. Men vi har i alla fall slagit rekordet. Som jag ville göra, så det är positivt. Vi borde plantera en till som där. Till frön där, så... Så det är nice. Vi slog i alla fall rekordet.